Yes, tjena allihopa och välkomna till denna söndags market update. En update vi har varje söndag där vi uppdaterar kring aktier, index och krypto. Och förra veckan hade vi väldigt, väldigt många intressanta Q1-rapporter som drog igång och faktiskt lyfte marknaden en hel del. Vi kommer att prata om det i dagens video, vi kommer att blicka på nästa veckas Q1-rapporter en del och kolla på en del intressanta möjligheter inför den kommande veckan. Som vanligt, om du uppskattar de här videorna som jag gör varje söndag, like gärna videon och är du inte prenumerant, prenumerera gärna på kanalen. Det är allt jag önskar och jag uppskattar det väldigt mycket. Och är du inte med i Discorden, gå med där den Men, låt oss nu hoppa in i dagens video. Och vad pratade vi om förra söndagen? Förra söndagen pratade vi om att q rapporterna kommer väga väldigt tungt på våra börser. Men först att vi nu skulle se lite studs under veckan som kommer på grund av att Israel-Iran konflikten den blossade upp väldigt, väldigt mycket in, i veckan innan det. Men det kändes som att det började lägga sig lite eh, över helgen där sedan och vi kunde nu ha en bra chans för att studsa uppåt. Och vi såg ganska bra chans, eller vi såg ganska bra stuts i början på veckan innan vi då började få in de här Q1 rapporterna och volatiliteten gick igång på riktigt. Det mest intressanta som vi började med, det var Teslas rapport och Tesla dök in med en Ganska svag rapport egentligen men vi gick upp hela 15% ungefär ändå. Så varför gick vi upp 15% fast det var en dålig rapport? Eh, jo, för det första, rapporten är inte alltid logiska. Det kan gå hur som helst. Men det marknaderna gillade här, det var att man gick ut med att man kommer lansera en budget elbil i början på 2025. Och att då kan man plocka allt mer market share som håller förlorat mot kinesiska elbilsföretag. För det är mycket oro nu kring Tesla att de här nya elbilsföretagen kan pusha priserna så pass lågt så att inte Tesla kan konkurrera. Så att de nu ska göra en mer budgetversion, att de kanske då får mindre market share mot kinesiska bolag det var någonting som var uppskattat. Och priset har rasat väldigt, väldigt mycket. Så det känns ändå som att lite sämre fundamentala siffror när det kommer till omsättning och liknande Kändes ganska inprisat i aktien redan, det har gått ner väldigt, väldigt mycket från autumn highs. Vi har varit den sämsta performing action, i S&P 400 i år. Så det kändes ganska inprisat. Så inprisad negativitet i de fundamentala siffrorna och den nya positiva med en billigare Electric vehicle EV. EV var någonting som marknaden tyckte om väldigt mycket och tryckte upp aktien en hel del. Utöver det så fick vi även in väldigt, väldigt mycket tunga tech-rapporter. Till exempel då att Meta kom ut med en svag rapport. Marknaden gillade inte alls den rapporten och vi följde ungefär 20%. Medan Alphabet och Microsoft kom ut med fina rapporter. Microsoft gick upp 5% för nej lite sedan. Men Alphabet avslutade väldigt, väldigt starkt och tog upp en 10%. Vi kommer kolla lite på de här graferna senare i videon. Men det var väl de mest intressanta kvartalsrapporterna på den Amerikanska fronten, på den Svenska fronten, där fick vi in Atlas Copco som, in, OMX-indexet var nere en hel del, men när Atlas Copco kom ut med sin rapport så flög indexet upp ungefär 1% och Atlas Copco väger väldigt tungt på OMX. Men Atlas Copco, Sveriges största industribolag, gick ut med en väldigt, väldigt fin rapport, drog upp marknaden väldigt mycket och det ser ut som att den nu kan fortsätta trycka på uppåt och hjälpa OMX. Banker i Sverige föll ganska hårt. Vi ser Handelsbanken, Swedbank, nere väldigt, väldigt tungt. Men vi får se om det kan bli lite rebounds nu i veckan. Hexatronic kom ut med sin rapport under fredagen och föll ganska tungt på den. Men återhämtade sig ganska bra och vi ska kika på den alldeles strax här nu. Men låt oss hoppa in lite i datan och kolla lite på den nästa vecka och lite grafer. Börjar vi då kolla på den finansiella kalendern så har vi en del intressanta saker. Q1 så har vi då på måndag Nitro Games, SoFi, Philips och efter stängning NXP, Logitech och Chegg. Tisdag då är det Paypal, Eli Lilly, 3M, McDonalds, Pinterest och Coca-Cola. Och efter stängning har vi tunga namn. Där har vi Amazon, AMD och Starbucks. Onsdag Pfizer, CVS, Mastercard, Norwegian Cruise Line. Efter stängning Qualcomm och Etsy. På torsdag Humber Group, Kiwi, Novo Nordisk, Moderna, Peloton. och efter stängning Apple Coinbase, Block, Draftking, Cloudflare och Expedia. Fredag lite fastighetsbolag i Sverige. Vi finn Balder, Castellum, även följt av Knowit Group, NCC och Fubu TV. Så vi säger här att vi fortsätter med väldigt tunga namn denna Så som... Paypal, Coca-Cola, Amazon, Starbucks, Coinbase, Apple, Block. Många, många fina, tunga namn och det ska bli väldigt, väldigt intressant att se hur de kommer in här. Så det är fortfarande en ganska tung vecka på kvartalsrapportsfronten när det kommer till de här storbolagen från USA. Så många intressanta här att hålla koll på. Kallar vi macro highlights så strappa in er för vi har en hel del som händer. Vi börjar Veckan lite lugnt med bara lite inflationssiffror på måndagen från Tyskland. Sedan tisdag, unemployment, employment, index, S&P, Composite, Chicago PMI, Consumer Confidence och notera, svenska börsen har halvdag och stänger 13.00. Onsdag, det är då det verkligen tar igång på riktigt. Fullspäckad dag från USA. Och såklart också när svenska börsen är stängd. För svenska börsen är stängd på onsdag på grund av första Maj. Men de amerikan amerikanerna de skiter i det utan de kör på stenhårt och då har vi ADP non-farm employment change PMI siffror, jobs job openings, räntebesked från USA och sedan Fed presskonferens vid 2030. Så Powell firar in första maj med ett tal på kvällen. Räntebeskedet från USA här det förväntas vara oförändrat. För det man har signalerat tidigare det är räntesänkningar efter sommaren. Så räntan förväntas bli oförändrad. Torsdag Unemployment Claims. Fredag har vi tunga rapporter från USA. Det är Average Hourly Earnings, non farm Employment Change, Unemployment Rate och ESM Services PMI. Så mycket tung makrovecka. Vi kommer att se mycket volatilitet den här veckan. Mycket spontana rörelser på de olika kvartalsrapporterna och på de olika makrorapporterna som dyker in. Det börjar både måndag, och tisdag ganska lugnt. Consumer conference kan väl vara lite intressant. Svenska börsen stänger 13.00. Men det är speciellt onsdag, och fredag. Där det är väldigt, väldigt tungt på makrofronten. Och någonting man verkligen vill hålla koll på. Och som sagt, svenska börsen stänger är på onsdag. Men ja. Låt oss hoppa in i våra grafer. Yes, och pratade vi, vi pratade om förra veckan att vi förmodligen skulle få ett studs i början på veckan. Och jag hade själv köpt eh, lite långa positioner. Och vi såg en väldigt, väldigt fin stutsinitial. initial. var vi vid den här 17000 nivån. När vi stängde fg-gapet här som vi kollade på för stöd för studs uppåt. Eh, och ofta när vi får de här studsen så brukar vi oftast leta oss upp till 20 i mig, Alltså den här orangea linjen. Och där nu kommer det en väldigt, väldigt intressant nivå. För uppgången här den fjolades ju väldigt, väldigt mycket av övervägande positiva q rapporter Den enda av de större som gick ner var egentligen Meta. Vi såg till exempel Snapchat rusade, jag tror jag, 20 plus procent. Och sen de andra vi nämnde innan. Så de flesta techbolagen kom in med fina rapporter. Det var bara Meta som verkligen tyngde där. Men nu blir det här väldigt, väldigt intressant. Vi har en hel del motstånd här vid 17 700 Ja, runt 7, 700 Här vid 20 i maj. Och rapporterna nu i veckan blir väldigt intressant att hålla koll på. Förra veckan trodde vi på uppgång. Denna veckan är jag helt neutral. Jag kan säga att stipa ner mot 17400 igen. Jag kan också säga alltså att squeeze upp mot 17960. Så jag har ingen direkt bias när jag går in i denna veckan. Jag kommer ta det lite som det kommer. Så ingen klar riktning här som sagt. Utan kan gå åt båda hållen. Så vi får se lite vad som händer här i veckan. Men om jag skulle kolla på targets uppåt så hade det varit upp att vi skulle stänga den här 940 nivån upp hit. Skulle vi falla neråt, jag måste kolla här runt 7, 17500 Potentiellt faktiskt ska flytta upp den dit där till 17350 ungefär. Eh, nej, vi vill ha den 17300. Så det är väl de nivåerna jag kikar lite extra på i Nasdaq. Eh, S&P 500 ska vi se. Också uppe exakt, vid sin 20 I mig här nu. Kan bli lite tufft, men om den bryts då kan vi nog börja trycka på allt mer uppåt. Eh, och jag skulle nog nästan vilja ta bort den eh, och säga att vi nu kan trycka på ändå upp hit med den här 5170 nivån om vi börjar trycka på uppåt. Skulle vi falla neråt, då blir det intressant att kolla här vid 5040. OMX, som sagt, var ju väldigt, väldigt negativ innan Atlas Copcos rapport kom ut och verkligen räddade indexet. Men under fredagen också gör det väldigt, väldigt starkt. Vi tror upp 1,3% på fredagen och det här ser väldigt, väldigt borderish ut. Och vi stänger faktiskt på helt nya all time highs. Väldigt, väldigt starkt. Det var det här vi pratade om. I tisdags här, när vi såg det här starka utbrottet, då såg det väldigt positivt ut för eh, bra potential mot all-time-highs. Och vi ser OMX här nu uppe på nya högsta nivåer. Det här ser väldigt bullish ut. Så jag skulle faktiskt förvänta mig att OMX kan fortsätta uppåt mot nya all-time-highs i nästa vecka. Speciellt eftersom banker är så pass nedtryckta som de är. Så börjar de bara återhämta sig lite så kan det absolut hjälpa indexet upp lite grann. Jag själv köpte lite aktier till exempel Handelsbanken. Då tyckte de blev extremt nedtryckta. Men vi får se hur det fortsätter där. Det är mer tänkt som en trade-position. Men vi får se om det kan bli lite återhämtning på den fronten. För då kan det absolut hjälpa till indexet här. Och här ser vi då Atlas Copco vad som hände när den rapporten kom in på onsdagen. Vi gick upp 8%. Vi bröt den här tidigare trendlinjen här. Och när ni gjorde det, så det ut som vi ska mot nya all highs Så Atlas Copco drar upp indexet, sprider positivitet i Sverige. Och det ser ut som att den ska upp mot nya all highs och kan absolut fylla på mer uppgång i Sverige. Hexatronic, det var den vi nämnde lite innan. För det som var intressant i Hexatronic, det var ju faktiskt att den kom in med en ganska dålig rapport. Det var ingen bra rapport alls. Och därav följde vi på rapporten ungefär en 14% neråt. Men vi lyckades faktiskt återhämta allting igen. Så vi föll ner 14% på en Dålig rapport. Eh, sen kommer vi ner till den här stödnivån som vi har pratat om. Eh, att den här 25 nivån är närmsta större stöd. stöd. Eh, men återhämta allting igen. Eh, och Det måste ändå ses som något form av styrkebesked. Att även fast rapporten inte var jättebra. Så lyckades vi trycka upp på att de nämnde lite att det fanns ja, lite framtidsutsikter. Att fiber kanske börjar bli, få mer attraktivitet att sig igen och så vidare. Så vi får se vad som händer där. Men man måste ändå ge Hexatronic detta. Att från var 14% ungefär till plus 6% är absolut en stark resa. Från low till toppen på ungefär 25%. Så det skulle vi ändå säga signalerar lite positivitet för Hexatronic i veckan. Alphabet vårt fina q vi flög upp, vad flög vi upp som mest? Vi flög upp, totalt sett var vi uppe 13%, 12% som mest ungefär. Men vi ser att vi reagerar exakt vid den här kanalen. Den här kanalen, den har jag haft här sen långt innan, sedan alla de här topparna här. Och jag hade faktiskt inte kollat på den förrän nu och att den reagerade precis här vid den här toppen. Och där kan absolut bli en nivå som är lite jobbig att bryta, för det är trendtaket. Så jag skulle vi nog ändå förvänta mig att den kanske kan dippa neråt lite här. Eh, men att den sedan fortsätter med ett nytt test uppåt. Eh, så någonting i den här stilen, jag hade koll på Alphabet. Men som sagt, väldigt stark rapport. Flyg upp på ny all highs eh, på spekulationen att man är verkligen med på den här ai pucken och man kommer kunna vara med och konkurrera med andra aktörer när det kommer till AI-tjänster. Så väldigt, väldigt starkt av Google. Möjligtvis vi dippa lite men ser ut som den vill fortsätta uppåt sen. Eh, meta och den här pratade vi väldigt, väldigt mycket om på onsdagens webinar. Som du såg onsdagens webinar så var du igång på det här. Och då pratade vi om att kan den komma ner till 400 nivån eh, så finns det en väldigt, väldigt intressant köpläge. Och nu var det väldigt svårt att hinna med den här nivån tyvärr. Men jag tyckte det bara var lite roligt att den här linjen som är här. Jag har inte ändrat den så om ni vill Factchecka mig, kolla webbinaren Jag satte den här i webbinaren på livestreamen. Att om vi kommer ner till den här linjen här så tycker jag det är intressant för köpläge. Och den vände verkligen exakt på wicken och studsade 10%. Men detta här skedde i aftermarkets när marknaden var stängda. Så det var inget rätt köpläge som man kunde fånga tyvärr. Men så är det. Men jag tyckte det bara var kul att den verkligen var exakt på den här nivån som vi studsade uppåt. Eh, när rapporten kom ut helt enkelt. Verkligen. Jag tror aldrig jag sett en studsa exakt så här innan. Eh, men det var väl lite roligt. Eh, men Meta här nu. Eh, lite i no man's land Den här gapet här är ju inte officiellt fyllt. Den ska fyllas under öppettider för att räknas som att det är fyllt. Eh, så fortfarande, jag vill ha ner Meta hit här. Om jag ska köpa Meta. Kan vi få ner Meta hit här i veckan? Att det blir lite negativitet efter rapporten nu igen som trövar. Då gillar jag att köpa här nere vid 400. Väldigt, väldigt intressant nivå. Här uppåt nu, vi kommer ha en hel del motstånd här runt 450 som kan vara värt att bevaka. Men 400 nivån här, det där vi verkligen bli lite intressanta köplägen. Cloudflare. Gillade lite köplägen förra veckan när vi fick det här studset uppåt. Vi fick en väldigt, väldigt fin studs från när vi stängde det här gapet. Nu när vi går in i nästa vecka så hade jag personligen stängt den här positionen. Då har kvartalsrapport från Cloudflare. Som dyker in på torsdag efter stängning. Och jag har sagt det innan, jag personligen köper inte precis innan rapporter och håller dem över rapporterna. Då det är oftast väldigt, väldigt 50-50 och jag vill ha någon form av edge i mina positioner. Så hade jag haft Cloudflare så kommer jag stänga den innan. Eller äga Cloudflare i veckan så kommer jag stänga den innan rapporten. Men efter rapporten kan det bli väldigt, väldigt intressant att hålla utkik på igen. För jag tycker det är ett väldigt intressant bolag. Skulle vi falla lite hårdare, ja men då skulle jag faktiskt kunna tänka mig att köpa lite långsiktiga positioner i Cloudflare. 200 dagars moving average håller på att möta upp här. Så kan den möta upp på lite högre nivåer här snart. Så kan den absolut vara intressant att hålla utkik på. Den gula linjen här. Om den kan röra sig uppåt mot 80 och liknande. Men intressant att ha på Cloudflare, som sagt det fanns lite fina köplägen nu. Inväntar vi rapport, det kan bli intressant. Skulle vara en positiv rapport, ja då trycker vi nu upp mot 92. Potentiellt kanske även ända upp mot 100, inte omöjligt. En negativ rapport, det kan nog sänka oss ganska hårt. Jag kan absolut säga att vi faller under 10% neråt då. Till kanske testa den här tidiga kanalen här igen. Så det är lite intressant om Cloudflare. EMD pratade vi också om förra veckan. Jag gillar väldigt mycket från 145 nivån. Jag köpte själv lite positioner här nere. Men jag har faktiskt redan stängt dem efter vi studsade den första gången. Men där har vi också rapport nu på redan på tisdag efter stängning. Så ska det ska bli väldigt intressant att se EMD där. Som sagt, faller vi falla ner till 137 på en negativ rapport. Då gillar jag den nivån för att köpa lite. Är det en positiv rapport? Då borde man ändå hålla koll på 160 nivån här. Men det finns nog en bra chans att den kan röra sig upp mot 166 men även 176. 177 är mycket möjligt. För vi har sett väldigt stora uppgångar den här veckan. Så en 10-12% AMD på en bra rapport är absolut inte omöjligt. Så är intressant att hålla utkik på nu i rapportveckan. Och Tesla måste vi också som sagt ta upp. Jag har pratat om köpläge vid den här 146 nivån väldigt länge. Vi kom ner ungefär strax under 140 eh, som lägst. Men i den här nivån väldigt, väldigt mycket. Framförallt för att köpa långsiktigt. Eh, då känner jag kände att priset var väldigt nedtryckt och det finns en bra chans långsiktigt. Så nu tänker jag faktiskt att vi kommer klära den här grafen lite. Vi har nått den 146 nivån som vi pratade om länge. Vi behöver inte läka lika mycket över den nivån. Eh, men vi ska fortfarande lägga upp lite på den här kanalen igen. Vi ska se. Vi ska justera den lite också. För någonting i den där stilen. Och då ser vi också att vi har kommit ovanför in i den här nya kanalen igen. Så kan vi bara stabilisera sig här inne nu Tesla. Så tror jag att vi har en bra chans på att göra en hel del med återhämtning. Så lite studs ner här, mycket, mycket möjligt. Men kan vi stabilisera oss? stabilisera oss lite så här så tror jag absolut att Tesla gör sig redo för att trycka på allt mer uppåt igen. Så det ska bli väldigt intressant här nu. Förhoppningsvis kan Tesla hålla sig in i den här kanalen och sedan påbörja en liten resa uppåt mot 200 igen. Men som sagt, en ganska dålig rapport från Tesla men inprisat efter all nedgång och hoppet om en budgetbil. Tryckte verkligen upp priset väldigt, väldigt starkt. Och så är det intressant att följa här nu. Oljan befinner sig i en väldigt, väldigt fin stark trend här. Jag tycker det ser väldigt positivt ut fortfarande. Jag tycker man ser det bäst om man bara bort alla indikatorer. Så ser man ändå väldigt tydligt i ja, prismönstret. Vi har en fin uppåtgående trend här nu. Vi hade en negativ trend här som pågick väldigt länge. Vi har brutit en väldigt fint här nu och hållit den. Väldigt, väldigt bra här länge. Och jag tycker det ser ganska starkt ut i oljan fortfarande. När man ska bli orolig, det är om man bryter den här nedre trendlinjen i oljan. Bryts den, då ser det väldigt, väldigt negativt ut där vi förmodligen ska ner mot, amen, 82 nivåerna och liknande här nere. Men för tillfället så tycker jag det ser ganska positivt ut i oljan. Ser ut som vi vill squeeza på uppåt. Vi kommer ha lite stöd här runt 85 som är värt att hålla utkik på. Men en stark trend i oljan, fortsätter trenda uppåt. Och, ja, det ser ganska positivt ut. Så länge den här trendlinjen är intakt så skulle jag vara positiv för mer uppsida i oljan. Eh, guldet. Börjar väl se lite toppigare ut efter det här röda kandlet vi fick på måndagen. Jag hade väl nog inte velat köpa här uppe personligen. Man kan absolut alltid daytrada från dag till dag under dagarna. Men här just nu känns lite 50-50. Vi kan squeeze upp med 2370 237 igen. Vi kan gå ner med 2260 här igen. Men jag skulle lägga mig ganska neutral här i veckan och haft koll på mellan de här två nivåerna. För kanske lite shorts eller longs. Och exakt samma sak gäller silver där egentligen. Ganska ganska neutralt i min syn. Det är väl specifikt de här två nivåerna som är eller tre nivåerna. Vi har ganska bra stöd här. Bryts den, då ska vi nu ner mot 26. Sen så har vi lite motstånd här uppe. Även vid det här gapet. Så neutral, gå in med guld och silver i veckan. Så jag får på de här olika nivåerna för ett större motstånd. Krypto och Bitcoin. Jag håller mig helt neutral inför veckan som kommer. Jag kan säga oss flyga uppåt mot 70. Jag kan säga att Faller rakt ner mot 57 000. En ganska lugn ton just nu i krypto. Det var så mycket hype kring halving och allting. Och det känns lite som att marknaden andas ut lite. Lite trött av alla nyheter och all hype. Så det känns som att vi andas lite här nu. Lite 50-50 var vi går. Får vi dippa neråt som sagt. Varje dipp i marketen Tycker jag personligen är om Så jag får alla bedöma själva. Men jag tycker det i alla fall. Och kan vi komma ner här med 57 000 Då tror jag vi kan säga ännu finare köplägen. Vi pratar om bra köplägen här nere. Och kan vi få ännu lägre nivå så gillar jag det mer. Men kort, kortsiktigt så kan det gå lite hur som helst här. och jag har ingen större syn. Och Solana Samma sak där. Det är 50-50. Vi kan bryta uppåt mot autumn highs när som helst. Men jag hade gärna velat se en backbreaker i Solana och liquidate alla shorts neråt. För vi har lätt kunnat se att vi flyger ner strax under 100 på 1, 2, 3 dagar och sen studsar rakt upp mot 130, 140 igen. Då skulle jag kunna känna mig bullish för då har det verkligen fallit hårt neråt, liquidate alla som är overleveraged och vi är redo för att dra på uppåt. Så jag skulle inte vara förvånad om det här kommer, sen kommer det så gör det gör det, det. Men jag skulle absolut inte bli förvånad. Och Runt den här nivån, det är där jag verkligen hade gillat att ha köpordrar liggandes. För det kan gå väldigt, väldigt snabbt ifall vi skulle säga det fallet. Och det är ett stort fall med sådana här flash, flash crashes i krypto på 20-30% är inte ovanligt. Så jag tycker det är intressant att hålla koll på. Kortsiktigt kan gå hur som helst här. Men jag ligger här nere och hade gärna velat köpa vid de här nivåerna. Och det är väl det jag spanar på i Solana. Och lite tänker jag på Ethereum också. Vi har lite en nedåtgående trend här. Kanske sluta se möjligheten att den går upp här, plockar likviditet och sen flyger neråt. Kanske hela vägen då ner mot 2600. Så det är väl lite det jag kikar på där också. Kan vi ner till 2600 så gillar det väldigt mycket. Vi pratar om köplang här vid 3000. Och där har vi studiebeslut på ungefär 10% nu. Men som sagt här vid 2600 är det absolut som finast. Så, krypto, lite i en läge just nu. Kortsiktigheten, 50-50. Får vi lite större dippar, tycker jag absolut det öppnar upp sig för bra köplägen. Men ja, det här var då veckans market update. Som sagt, mycket q rapporter mycket makra och koll på nu i veckan. Så var bredd på en hög volatilitet. Svenska börsen stänger 13.00 på tisdag och är helt stängd på onsdag. Och är sedan tillbaka, som vanligt, på Posta. Jag hoppas ni gillar den här videon. Det här var Robin och Mega. Ni får ha så fint så länge. Och jag säger Ciao!